Tack så mycket. Det här är jag. Jag sitter framför min Mac SE 1986. Någon som kanske hade en sån här hemma. Jag hittade den här bilden för ett par år sedan och började fundera på hur håller den sig idag? Vad har den för prestanda? Upptäckte att busshastigheten på den här datorn. Busshastighet är hastigheten på sladden mellan minnet och processorn. Så man kan säga att det är den snabbaste sladden i datorn mellan de två viktigaste delarna. Den sladden hade samma hastighet som dagens 4G-nät. Alltså, de två viktigaste delarna i den här datorn pratade med varandra lika snabbt som min mobiltelefon pratar med Google Server medan den ligger i min ficka. Och ändå så kallar vi det här för en dator. Men ofta misslyckas att identifiera våra mobiltelefoner som komponenter. Komponenter delar i den enda dator som vi är att prata om idag. Världens största dator, världens snabbaste startdator som används av flest människor på flest platser på jorden och som hela tiden växer och som ser ut så här. Där är den. Internet. Vad får ni för associationer när ni ser det här? Vad är det för något? Stjärnor. Hjärnan. Nervceller. Är inte det lite spökligt? Alltså att den största maskinen som mänskligheten någonsin byggt ser ut som vår egen hjärna. En annan sak som slår mig är att det är så uppenbart att det inte var någon som tänkte igenom det här först. Alltså det var inte en bunt ingenjörer som sagt, ja, ska vi rita så här? Utan tvärtom, för ungefär 30 år sedan så sitter en bunt gubbar på amerikanska försvarsdepartementet. Och så säger någon, men hörni, det här forskningsnätverket som har byggt upp mellan försvarsdepartementet, utbildningsdepartementet och de främsta universiteten. Vad sägs om att vi gör så här? Vi låter vem som helst få koppla in vad de vill utan att fråga om lov först. Amerikanska försvarsdepartementet kommer på att vem som helst ska få koppla in vad de vill. Det ska inte ens finnas någon myndighet eller central. Du måste be om tillstånd. Vem som helst. Det är så radikal anarki från amerikanska försvarsdepartementet. Och denna idé är grunden till de senaste 30 årens teknologiska revolution. För vad som hände var att vi bjöd in alla att vara med och skapa. Oavsett vilken utbildning du har, oavsett vilket jobb du har, var du sitter i landet eller vilka du känner, så fick alla människor samma grundläggande möjlighet att vara med och hitta på. Och om fler får vara med och hitta på, då blir det ju mer påhittat. Och det för mig då till den obligatoriska framtidsföreläsarsliden som jag har visat flera hundra gånger förut, som ni garanterat har sett tidigare och som ser ut så här. Jag kallar den "Det går fortare och fortare nu för tiden-kurvan". Exponentiell utveckling. Det sägs att utveckling går fortare och fortare. Man kan sätta utvecklingen av processorhastigheter, utvecklingen som nya appar får använda, men jag skulle påstå att det här går tillbaka mycket längre. Ta jordens historia och lägg ut den här på scenen. Så skulle hela den här första delen bara vara encelliga organismer. Ingenting, ingenting, ingenting. Någonstans här så kommer de flercelliga och de är det en bit av. Först här borta så kommer vi till dinosaurierna, däggdjuren. Och en centimeter på slutet av scenen skulle vara hela mänsklighetens historia. Ta-da! Eller ta mänsklighetens historia. 12 000 år sedan vi började bygga civilisation. Någon som kommer ihåg vad vi gjorde de första 10? Eller ta sista 2000 och jämför vad som hände de första 1800 med vad som bara hänt på 200 på slutet. Det verkar som
oavsett vilket perspektiv vi tar, det kosmiska, biologiska, teknologiska eller mänskliga, så verkar som att allt händer i slutet. Som om universum självt har en inbyggd så här ketchup-effekt. Kommer inget, kommer allt. Så varför pratar vi om det här nu då? Om det alltid har varit så här. Jag tror att det är för att vi för första gången känner av den här kurvan under en mänsklig livstid. Jag menar, industriella revolutionen, då löste vi alla problem bara genom att låta alla gamla människor dö, så dog de unga över. Vi hade en hel generation på oss att lösa problemen, så vi kunde bygga ett helt allmänt skolsystem. För vi insåg att nästa generation, de måste kunna läsa och skriva. Det har inte tid med längre. För ungefär 70-talet började vi prata om kompetensutveckling, prata om livslångt lärande. Alltså, den revolutionerande idén att vi måste lära oss något under våra liv. Så vi har gjort massa saker. Vi jobbar. Vi kommer ikapp. Vi jobbar, går på någon kurs. Kommer ikapp. Vi jobbar. Så kompetensutvecklar vi oss. Vi jobbar. Inställer någon ny app och lär oss något nytt. Och det går ju jättebra. Det är bara det att den här fortsätter ju accelerera. Och det betyder ju att avståndet innan du måste kompetensutveckla det igen minskar hela tiden. Så plötsligt måste du gå på en ny kurs var sjätte vecka. Och vi måste omorganisera hur vi har gjort allting var sjätte månad. För att allting har förändrats igen. Och det är skitjobbigt. Och det är som att vi hela tiden hoppas i de här förändringsprocesserna att när den här förändringsprocessen är klar, då ska det vara lugnt. Det är bara det att då är det ju ännu kortare tid till nästa förändringsprocess. Så vi lever i vad jag skulle kalla transformationssamfundet. Alltså där vi brukar mer tid för att ändra vad vi ska göra än vad vi gör för att göra det. Alltså, mer och mer av vår arbetsdag går åt till att ändra vad vi ska göra på vår arbetsdag. Varje människa, oavsett vart i landet du sitter, på vilken organisation du är, spenderar mer och mer av sin tid med att göra saker de inte vet hur man gör. Med att göra saker de aldrig har gjort förut. Och det är utmanande. Det är jobbigt att göra saker som vi inte vet hur vi ska göra. Men det här kommer inte av att några nissar i Silicon Valley har hittat på det. Det kommer inte av, på grund av en politisk agenda eller någon filosof som hittat på det. Den här accelerationen verkar inbyggd i själva universums väv. Och den har pågått länge. Så för att ta det här till organisationer. Vi är vana att tänka på dem med den här, va? Det här är någonting som uppstod på grund av en teknologisk uppfinning och en stor innovatör, Napoleon Bonaparte, som var en av de stora pionjärerna i att bygga sådana här. Han kom nämligen fram till att tryckpressen hade blivit uppfunnen. Och folk hade börjat lära sig läsa och skriva. Han till och med var den första härförare att utbilda sina soldater i läs- och skrivkunnighet. Och det möjliggör för två saker. Dels så kan du göra sådana här boxar. Du kan göra roller och säga till folk vad de ska göra på jobbet. Utan att det är sådär viskleken och det ska gå mun till mun i massa steg vad ditt jobb egentligen är. Så får du en lapp där det står vad ditt jobb är. Och det gör människor mer förutsägbara. Och därför mer utbytbara. Jättepraktiskt i militären. Inte bara det. Det möjliggör för dig att dra tydliga streck mellan de här. Alltså säga hur de här papperna ska åka. Hur information ska förflytta sig i det här nätverket, i den här pyramiden. Det betyder att en soldat, när de får in data, vet. Ska jag agera lokalt eller ska jag rapportera uppåt? Nästa person får in information från flera källor. Och har en tydlig agenda för hur ska den här informationen hanteras. Så att den kan passas vidare upp i pyramiden. Så att information och makt ackumuleras och för första gången i mänsklighetens historia kan vi göra strategiska beslut
baserade på verklig data. Man skulle kunna säga att vad Napoleon gjorde var att han förvandlade 600 000 människor utspridda över en hel kontinent till en gigantisk datamaskin. Det här är big data. Men vi slutade ju inte med tryckpressen, utan sen var det ju någon här som uppfann en telefon, så lyfte de luren och ringde dit. Det var inte jättepoppis. Idag är det väl någon som ställer en fråga på en sån här hashtag här borta. Och så är det någon annan i en pyramid där borta som svarar. Så de här organisationerna finns ju inte längre. De facto i världen idag. De här organisationerna finns inte längre. Ni ser alla ut så här. Och jag, hon här, kanske fortfarande är chef över honom där, men det här kanske är någon inflytelserik partner eller kund eller politiker som har mer makt än de som står på lönelistan där borta. De här borta här är konsulter allihop. Det här, de spelar tennis ihop, de ligger med varandra. Och allt det spelar roll i hur information flödar och därför hur beslut fattas. Sen gillar vi fortfarande och skriver våra strategidokument och på våra webbsidor att det är så här. Men alla vet att det inte stämmer. Vi vet att det här inte stämmer. Vi vet att om jag ska få det här gjort här, då kanske vi måste prata med henne, för hon kan vi förankra det där borta, och då pratar vi, så bjuder vi in dem till det mötet. Det är så vi agerar varje dag. Vi vet att det är så här. Vi har bara inte lärt oss rita. Så om vi gör det här antagandet att det här är rätt, att det inte finns, att det faktiskt inte finns någon på toppen längre. Vad betyder det? Ur hur vi ska tänka kring vad en organisation faktiskt är. För det här säger ju att det finns ingen Napoleon längre som har översikten, som vet vad alla ska göra, som förstår allt. Utan vi sitter bara i vårt egna lilla hörn av nätverket och försöker göra så gott vi kan. Men om vi omfamnar detta, den här idén om att vi faktiskt vet var vi är i nätverket och hur vi passar in. Man kan göra som dataspelsföretaget Valve. De skriver i sin manual för alla anställda som börjar jobba på företaget, skriver de: "As you found out by now, you are not hired to fill a specific job description. You are hired to constantly be looking around for the most valuable work you could be doing." De vet att Napoleon på toppen inte vet bäst hur du kan tillföra värde. Du vet ju bäst hur du kan tillföra värde. Och det här handlar inte om något så enkelt som att säga till ledare att vi ska delegera. För delegera betyder fortfarande att jag ska komma på vad du ska göra. Det här handlar om att skifta initiativ. För inte bara hur saker ska göras, utan vad som ska göras. Till enskilda medarbetare. Och det kan låta svårt att göra på en kommun. Det är svårt att göra på en kommun. Jag föreläste för en svensk kommun på deras ledarskapsdagar i våras. Och efteråt satt jag åt lunch med deras kommunchef som sa: "Ja, under min tid här så har jag gjort en omställning där vi har låtit fler och fler kunna ta egna beslut och skjutit makten utåt i organisationen. Och det har varit väldigt kämpigt. För många protesterar. Anställda har gått till facket, har gått till politiker, har gått till media som har skrivit om henne. Vet ni vad de säger? De klagar på att hon inte säger till oss vad vi ska göra. Du ska säga till mig vad jag ska göra. Du ska styra mig med järnhand." Och det är så bekvämt, va? Att vara i den rollen. Där jag inte behöver tänka, för att det finns tydlighet och det finns trygghet. Förutsägbarhet. Men det är ju inte hon som har hittat på det här. Det här är ju en konsekvens av utveckling. Av någonting som är så mycket större än en enskild chef.
än ett enskilt land. Att vi måste lära oss att ta mer ansvar för vår egen utveckling och våra egna arbetsdagar, det kommer som en konsekvens av universums utveckling, av tendensen för saker att bygga på det som fanns tidigare och därför fortsätta utvecklas. Så här är vi. Det här är ju det som idag är Napoleon som ser allt och hör allt. Och det är den här som vi ska ställa frågorna om vad vi ska göra. Och det är det vi gör. Vi ställer frågorna. Life before Google, a short story. I just thought of something I'd like to know more about. That's a damn shame. Alltså, kommer ni ihåg hur det var? När min pappa frågade farfar någonting och farfar inte kunde svara, då fick pappa cykla till biblioteket. Och det är inte ens säkert att biblioteket hade svaret, för någon annan unge hade ställt frågan före honom och lånat boken innan honom. Och det fanns bara ett svar i hela Huskvarna. Vad betyder det för en hel befolkning, en hel generation som växer upp med biblioteket av Alexandria, världens samlade kunskap i sin ficka? Och inte bara att kunna slå upp fakta och enkel kunskap, men att faktiskt lösa problem i sin vardag. Hur många här har någon gång använt YouTube för att lösa ett problem i hemmet, i matlagningen, i hobbyn eller något liknande? Så vi lever alltså i ett samhälle där varje medborgare har större möjligheter att lösa sitt egna problem varje dag än någonsin tidigare. Eller för den delen, om du är 15 år idag och vill lära dig datavetenskap, då kan du välja att få tillräckligt, slava i 3 år på gymnasiet, få tillräckligt bra betyg i matematik, norska, biologi, engelska och vad det nu är. Och är du tillräckligt duktig, då får du statens tillstånd att läsa kursen i datavetenskap. Du kan också gå in på Harvards webbsida och börja kursen idag. Har ni tänkt på det? Att ni kan lära er vad ni vill, när ni vill. Alltså världens främsta universitet. Alla ämnen, om det är partikelfysik eller socialantropologi eller genusvetenskap, det finns gratis och ni kan börja imorgon. Det är ju fantastiskt! Skitjobbigt. För det ifrågasätter ju hela idén om vad kompetens faktiskt är. Vad betyder kompetens när allt går att googla? Vad betyder kompetens när kunskap är en färskvara med allt kortare hållbarhetstid? Då betyder ju kompetens kanske mer att veta hur man ställer frågor. Att förstå hur bra frågor ställs. Att förstå, att veta vem man ska fråga. Eller kanske framförallt, tör du spörre? Vågar du ställa dig där inför dina kollegor och säga, nej, jag förstår inte det här. Kan någon hjälpa mig? För jag skulle påstå att det är mer kompetent att erkänna sin egen inkompetens än att inte göra det. Men det är en annan typ av utveckling som ibland är lite känsligt att prata om. För jag skulle påstå det här. Att gammal inte är vuxen. Att det finns någonting i mänsklig utveckling som visst korrelerar, framförallt under vår tidiga uppväxt, med att vi blir äldre och äldre och mer vuxna. Men vissa människor utvecklas snabbare än andra. Vissa slutar att utvecklas vid en viss punkt, medan andra väljer att fortsätta utvecklas genom sitt liv. Och vi lever i ett samhälle där vissa människor, oavsett ålder, är mer utvecklade än andra människor. Och jag skulle till och med påstå att det finns någonting i att precis som att ungdomar idag kommer hem och kan mer om internet än sina föräldrar,
Så på ett visst plan så sker det hela tiden att yngre människor är mer emotionellt och mänskligt utvecklade än generationen före dem. Och vi vet detta genom hela vår historia. Det finns mängder av berättelser. Ni kanske känner igen er själva. Den dagen då du insåg att jag kanske är den vuxna i min relation med min pappa. Eller med min mamma. Det här att barnen vid någon punkt i att bli vuxen faktiskt blir mer vuxen än sin generation före. Som i vuxen, som i kan förstå sig själva bättre. Kan förstå sina känslor och kunna kommunicera sina känslor. Kunna lära sig hur jag lär mig och våga ta beslut för att faktiskt lära mig. Att kunna lyssna, träna upp empati och ödmjukhet. Att kunna vara den som kliver fram och säger: jag kan inte det här. Jag förstår inte. Jag är rädd. Och vad det betyder är att för att vi ska klara denna omställningen, det här ständigt accelererande kliven, så behöver vi alla, oavsett ålder, oavsett vilken examen du har eller vilken fin titel på den där organisationen som du har, så behöver vi alla utvecklas som människor. Alltså bortom det vi brukar prata om som kompetens. Vi måste arbeta med personlig utveckling i alla delar av vår organisation, i alla delar av vårt land. För det är det enda sättet som vi kan hjälpa och stötta och lyfta människor att kunna hantera den osäkerhet och den förändring som utveckling innebär. Och någon som jag tycker uttrycker detta är filosofen Hansi Freinacht, som skriver: as our power over nature grows and the social technologies allow us to deeper access into the human soul, we need to take the deliberate and unapologetic responsibility for the psychological development of all citizens. Det här är det nya välfärdsprojektet. Vi kan inte längre prata om psykologi som någonting som vi fixar när det går sönder. Vi måste prata om psykologisk utveckling som någonting som vi som samhälle måste stötta alla våra medborgare i att genomgå. För det är det som teknologin kräver av oss. Att vi blir bättre på att fundera över: vad är det faktiskt att vara människa? Tack så hemskt mycket.